Även en mycket låg spänning kan vara farlig. ur brandsynpunkt. Här visar vi att Ett batteri på bara 4,5 volt lätt kan få stålullat att flamma upp. Det innebär att brand kan uppstå. om du har trasiga kontakter eller uttag. De allra flesta bränder orsakade av el uppstår i villor och lägenheter. Våra hem är fyllda av elektrisk utrustning. De flesta är S-märkningen innebär att SEMKO som opartiskt provningsorgan intygar att produkten uppfyller gällande säkerhetskrav. Provningen omfattar kontroll av elsäkerhet, brandskydd med mera. När SEMKO godkänt produkten får tillverkaren sätta på det välkända S-märket.